Tack ska ni ha. Det är väldigt, väldigt roligt att vara här igen. Förra gången träffades vi ju i Vällingby och hade ett föredrag. Men idag har jag då helt andra bilder och helt andra funderingar. Jag ska också säga att som ni såg så finns det papper och penna. Därför det är viktigt att ni skriver ner alla era frågor och kommentarer till frågestunden. Så att ni inte då avbryter mig, för att jag är en typisk vetenskapsman, så jag kommer obönhörligen tappa den röda tråden och aldrig mer hitta den samma, och då blir det bara tråkigt för er. Sen ska jag också förvarna om att alla bilder i princip är på engelska. Och det gör att jag kommer använda en massa engelska ord under kvällen, och jag ska försöka och naturligtvis översätta de som är viktigast och relevanta för själva föredragets innehåll. Men skälet till det är att jag nästan aldrig får föreläsa i Sverige. Men däremot de sista 3,5 veckorna har jag täckt in Philadelphia, Charlotte, Las Vegas, San Jose och Santa Cruz i Kalifornien, Krakow i Polen, Vejle i Danmark, Ringe i Danmark, ett ställe i Finland och Isle of Man. Och de här ställena, där måste man prata engelska. Så därför är alla bilderna på engelska. Och jag ska snart iväg till nästa föredrag som då kommer ske inför parlamentet i Rom. Men jag blir aldrig inbjuden till parlamentet i Stockholm. Vilket jag tycker är synd faktiskt. Så, låt oss attackera kvällens ämne. Jag kommer alltså prata om hälsomässiga effekter, men också biologiska effekter utav vad jag kallar artificiella elektromagnetiska fält. Som är ett långt namn för saker som typ mobiltelefonsystem, både de handhållna enheterna såväl som själva basstationen, antennerna. Det kan vara en wifi-router som är någonstans, säkerligen i det här rummet som är gömd under de här plattorna som är i taket. Och naturligtvis just nu är det mycket fokus på det som kallas för femte generationens mobiltelefoni och Internet of Things. Internet of Things kommer ju innebära att ni kan hålla på och tala med olika prylar. Både via rösten men också via era mobiler, datorer, läsplattor och annat. Och istället för att gå upp och sänka ljuset i rummet så kan ni ligga kvar i fåtöljen och helt enkelt bara ropa, sänka eller peka med mobiltelefonen och få det hela att fungera. Men det ska också naturligtvis då användas för att till exempel varna för att mjölken håller på att ta slut i kylskåpet och det kanske har börjat brinna i brödrosten och sånt här. Så att det är många sådana grejer. Men det som det också kommer att användas till, och där man redan har börjat med det bland annat i Kina, är naturligtvis vad då? Ja, den totala övervakningen. Man kommer veta exakt var ni är, vad ni gör, ja, nästan innan ni själva ens vet det. Och det är klart att det här blir ju en våt dröm för ett övervakningssamhälle. Och där tror jag det är en mycket viktigare fråga än hälsoeffekter av strålning. Är det det ni vill ha? Ni får fundera på det naturligtvis. Om ni säger ja till det, då kan ni inte påstå annat än att till och med SVT har förvarnat om det här övervakningssamhället. Men säger ni nej, ja, då bör ni kanske agera. Och med risk att bli utslängd genom fönstret, då ska jag säga att det jag ser i Sverige, det är att vi är skitduktiga på att skriva artiklar, insändare, vi håller föredrag, vi skriver böcker, vi gör filmer. Men det kommer aldrig fram någon spade ur garderoben så man kan börja gräva och göra en trädgård. Och det tycker jag är oroväckande. Det behövs inte fler ord. Det behövs någon form av agerande. Och det får ni också fundera på. Vad är det bästa sättet att agera? För just nu sker ju förändringarna i samhället. Och de säljs ju in under rubriken att allting ska bli bättre. Men de sker väldigt snabbt och väldigt omfattande. Och alldeles häromdagen hade Vetenskapens värld på SVT ett program just om 5G. Som när man hade sett det så kände man sig inte trygg. Det var tämligen hårresande och det finns fortfarande då på SVT Play för de som är intresserade av att titta på det här.
Ja, så lite av det här kommer jag gå igenom. Och jag har alltså då haft en lång akademisk karriär, är numera pensionerad och ägnar mig åt framförallt då forskningssamarbeten internationellt, men också då föredrag, intervjuer, tv-framträdanden och sånt där. Så jag är lika illa som ni. Jag bara pratar. Tom Butler kommer jag strax träffa. Det är bara några veckor bort. Därför vi kommer då föreläsa i Galway på Irland. Och Tom Butler har sagt så här: "Children are at growing risk of present and future ill health from wireless technology due to weak governments, captured government departments and agencies, corrupt institutions, a compliant press and unethical or ignorant academics." När jag åker runt i världen så kan jag ofta visa det landets flagga och säga att ja, men det gäller faktiskt inte det här landet. Men tyvärr, som ni vet, om ni läser det där en gång till, vad är det vi ser hela tiden på tidningssidor, Rapport och Aktuellt och annat? Jo, det är korruption. Det är en massa oetiska metoder. Det är akademiker som skor sig i systemet istället för att hjälpa befolkningen. Och så vidare och så vidare. Jag satte dit den svenska flaggan ändå för jag tycker den är vacker. Men egentligen så borde man säga ajabaja till det nuvarande samhället. Vi har mycket vi kan göra bättre här i Sverige. Om vi då börjar lite med det här 5G-äventyret. Den 7 februari i år så frågade en amerikansk senator som heter Richard Blumenthal dels operatörerna i USA, de som sköter telekomsystemen, men också de två myndigheter som är ansvariga för detsamma, Federal Communication Commission och Food and Drug Administration. De förkortas FCC och FDA. Och han sa att jag vill veta vad ni har för bevis för att 5G-strålning är ofarlig. Och då blev de här operatörerna och myndigheterna oerhört skakade. Det tog ett tag, men de var ju tvungna att erkänna det som står längst ner här. Att de kände överhuvudtaget inte till någon forskning som hade visat att det här skulle vara ofarligt. Å andra sidan fanns det inte heller någon forskning överhuvudtaget när det gällde hälsoeffekter. Och det här kan ni backa, 4G, 3G, 2G och så vidare. Man har aldrig haft någon form av testning innan. Man har helt enkelt bara rullat ut det hela och sagt att det här kommer bli bra. Och konsumenterna i Sverige, jag vet inte hur många vi är i rummet nu, vi säger 100. Ja, då är det ju 10 miljoner till, va? Som uppenbarligen inte har kommit hit. Och som uppenbarligen vill ha mer, snabbare, bättre, större. De jublar för varje nivå av uppgradering. För det blir bara häftigare och häftigare, tycker de. Och de ställer inte de kritiska frågorna. Och det kanske man inte heller kan begära. Utan det borde ju de oberoende akademiska forskarna i första hand göra. På uppdrag av en oberoende riksdag och regering. Och oberoende ifrån hela det industriella komplexet. Och det vet ni att så är det inte. Så det betyder, som ni ser i gult där, att medborgarna måste använda en egen försiktighetsprincip. Ni vet att över hela jordklotet så har man en försiktighetsprincip. Och den används bland annat utifrån Världshälsoorganisationens synpunkt. Men också andra myndigheter. Men den går inte att använda i det här fallet. Utan var och en måste fundera, hur ska jag göra? Hur mycket strålning ska jag utsätta mig för? Finns det risker eller inte? När det gäller 5G, och som sagt, det här resonemanget kan ni göra för 4, 3, 2 och så vidare G. Så står det på den här bilden att 5G is rolled out without any form of pre-marketing testing, due diligence, or strategic health and environmental assessments, thus flaunting the precautionary principle of the European Union law. I EU:s lagböcker så står det att man ska verkligen säkerställa att man inte utsätter befolkningen i EU:s länder för någon form av farlig exponering.
Men här har man bara sagt att är det där ingen fara. Vi kör på. Och på samma sätt har man inte frågat befolkningen om lov. Och när det gäller den här typen av jättelika exponeringsäventyr så ska man göra det. Och på det sättet så bryter man då både mot FNs mänskliga rättigheter och det som man kallar för Nürnbergkoden som skrevs 1947. Och i de här olika texterna så står det bland annat att vill man inte delta i ett sånt här exponeringsförsök, då ska man kunna säga stopp. Men hur ska ni kunna göra det? Ni är exponerade vart ni än befinner er, dygnet runt hela kroppen. Ni kommer inte undan. Det spelar ingen roll om ni äger någon mobiltelefon eller läsplatta eller laptop eller någonting. Ni är ändå exponerade. Ni är exponerade här nu. Och när jag håller föredrag som är lite längre tid, då brukar jag fråga publiken. Om vi bara tänker på 3G. Inte 2G, inte 4G och inte några andra grejer, va? Utan bara 3G-strålning. Hur mycket mer sådan strålning träffas era kroppar av här inne just nu jämfört med för 25-30 år sedan? Är det dubbelt så mycket? Är det 3 gånger så mycket? En gång var det en gammal farbror, kom jag ihåg, han sa nej, det är mycket mer, det är 100 gånger mer. Och hela publiken bara nej, oj, så är det ju inte, va? Men ökningen är i själva verket en kvintiljon gånger. Det är en etta med 18 nollor efter sig. Ni kan ju tänka er om till exempel småfåglarna här utanför tills imorgon ökar sin röststyrka 10 uppåt till 18 gånger. Då kommer en enda fågel pulverisera hela Stockholm till sand. Det går inte ens att förstå det ljudtrycket. Eller om utomhustemperaturen ökar en kvintiljon gånger, då smälter hela jordklotet. Alltså det är ofattbara exponeringar ni sitter i. Jag brukar kalla dem för kolossala, astronomiska eller bibliska. Men då upptäckte jag i Bibeln att det finns inga sådana siffror. Bibeln är tämligen vek på den punkten. Och det här är konstigt. Få människor vet att om de tar sin mobiltelefon och till exempel som många pappor och mammor gör, när de har pratat färdigt så kastar de ner den i barnvagnen till den lilla bebisen, för det är bekvämt att ha den där. Då kastar de ner flera av SJs ellok. Skulle en mamma eller pappa göra det om de visste vilka fältstyrkor det handlar om? Nej, det tror inte jag. Men det är det att det är osynligt och ingen vet. Ingen är informerad. Eller ska vi säga, inte tillräckligt väl informerad. Och jag har tagit på mig en löjlig uppgift. Ingen vet ju vem jag är. Ja, det var någon man här som visste vem jag var. Men förutom det, ingen annan. Så när jag rör mig runt i världen, inklusive här i Sverige, och jag ser någon med mobiltelefon, då brukar jag ofta luta mig fram och säga, hur du, jag läste om dagen att Världshälsoorganisationen i Genève har cancerklassat strålningen från den där. Och då blir ju alltid folk, va? Nej, jo, nej, jo. Och då kanske man har sått ett frö. Jag uppmanar dem att googla WHO, Cancer Classification, Cell Phones, Mobile Phones. Och jag hoppas att de gör det och börjar fundera lite. Ni kan göra detsamma. Jag hade en väldigt intressant upplevelse för några månader sedan. När jag åkte pendeltåg så satt en ung mamma, hon hade en 6 månaders mage som putade ut. Och sen hade hon bredvid sig en ung kille som väl var pappan, antar jag. De satt där och tittade i hennes smartphone. Och hon tittade på bebisängar. Och plötsligt, den där var, vad härlig, den där köper vi, sa hon, va? Nej, vänta nu, sa hon. Titta där. Nej, men den där ser ju farlig ut. Så nej, men den där kan vi inte köpa. Och då lutar sig killen fram och säger, nej men lille vän, vi lever ju i Sverige.
det finns ju inga farliga bebisängar här. Och då snabbt som en egyptisk kobra lutar jag mig fram och säger: men däremot, telefonen du håller 30 cm ifrån din blivande bebis, den är cancerklassad utav Världshälsoorganisationen. Och jag sa att ni som konsumenter, ni är fullständigt lurade. Och det gäller även bebisängar. Tro inte något annat. Och det är klart att det är ingen tillverkare av bebisängar som hoppas att sängen ska döda något barn. Och ingen tillverkare av mobiltelefoner som har tänkt sig det heller. Men ibland blir det tokigt. Och därför bör vi lyssna till den akademiska forskningen till exempel. Och liknande undersökande element. En annan sak som är viktig och som då också bryter en annan speciell konvention, och det är ju då FN:s konvention från år 2007 vad det gäller de speciella mänskliga rättigheterna för personer med funktionsnedsättningar. Det är ju då att man har inte alls brytt sig om att speciellt fråga människor med en funktionsnedsättning som kallas för elöverkänslighet. Och det måste man göra. Men återigen så har man tyckt att nej. Och det är klart, de är inte så många i Sverige. Bara cirkus 250 000 personer. Och över hela världen räknar man med runt 350 miljoner elöverkänsliga. Men det är klart, de behöver inte bry oss om. Eller måste vi det? Ja, FN säger att det måste man göra. Men man struntar i det. Sen är det som så att vissa grejer kommer med den här 5G-äventyret. Och då står det här att 5G is rolled out with a massive independent scientific research showing that the already existing man-made electromagnetic radiation from 4G, 3G, 2G and many other similar sources is harmful to public health and ecology, particularly for birds, bees and other pollinators that are extra sensitive to millimeter waves. Man vet redan enormt mycket, och resten av föredraget sen kommer jag bara prata om 4G, 3G och så vidare. För det är där man har forskat. Det finns ännu så länge inga 5G-telefoner. Så det går liksom inte än att forska. Och dessutom är det ohyggligt svårt att få pengar till att forska. Så det lär man nog inte hinna ta reda på så värst mycket. Och Richard Blumenthals fråga i amerikanska senaten av alla ställen kommer nog att hänga kvar länge i luften. Man ska heller inte glömma bort, och det är sällan man diskuterar det, och ni är medskyldiga, för du sa att alla här inne har en mobiltelefon, och det var inte sant, för jag har ingen. Så jag känner mig lite mindre medskyldig. Därför här står det nämligen: 5G is rolled out with a known price tag in the form of a huge ecological footprint, including massive carbon footprints of thousands of satellites in the sky, renewed every 5 years, devastating the ozone layer, millions of more transmitters, and trillions of 5G Internet of Things gadgets, all beaming at each other and at us, and all increasing planetary resource depletion. This ecological footprint will envelop this planet in an electrosmog blanket from which there is no escape. In this prison, surveillance and control will be everywhere and every time. Det spelar ju ingen roll om ni åker till Älmhult, New York eller Peking. Man vet ändå var ni är. Och jag hade igår ett samtal med en arg kvinna som tyckte illa om sin granne. Och då satt vi lite och så där skojade som man gör när man har druckit lite vin och så, va. Och då plötsligt så kom hon på att ja, om jag ska gå in nu och slå till honom, då får jag inte ta med mig mobilen. Nej, det var klokt, sa jag, för att det kommer ju polisen titta var mobilen tog vägen under den här händelsen. Så lämna den hemma, du, sa jag, va. Men kommer man få lov att lämna den hemma om 10 år? Alltså, vi är ju på väg fruktansvärt snabbt. I Kina kan jag säga redan nu. Det är tveksamt om de får lov att glömma sin mobil. Där vill man samla data hela tiden. Så att ni hör, 1984, Kallocain och andra liknande framtidsdystopiska böcker håller på att bli en verklighet.
Därför tycker jag att när man tittar på den litteratur som är publicerad i vetenskapliga tidskrifter så är det helt solklart att vi måste ta det fruktansvärt försiktigt. Vi kan inte bara öka exponeringen mer och mer och mer, utan vi måste försöka fundera på de här vetenskapsmännen och kvinnorna, det de har kommit fram till. Vad betyder det till exempel för oss som sitter i det här rummet? Har vi just nu en pågående hälsorisk och även en risk för andra levande organismer? Och tittar man lite längre fram så finns det ju redan nu resultat som jag ska visa om en stund som pekar på att framtida generationer är redan nu i riskzonen fastän de inte ens är gjorda. Så långt fram som 5 generationer är kanske redan nu i farozonen. Och därför så tycker jag att, och på engelska står det: to not act today may prove a disaster tomorrow, and such lack of action may again result in the classical late lessons from early warnings, or even too late lessons from early warnings. Citatet här är från en EU-rapport där man tittade på 14 stora miljökatastrofer och kunde konstatera att många år efteråt att vanligt folk hade fattat att det var inte bra med vissa saker ute i luften och vattnet och jorden och så vidare. Då till slut tilläts vetenskapsmän och kvinnor att också konstatera detsamma. Och därför så fick man late lessons from early warnings. Ofta är det vanliga hederliga människor som säger att hallå, det här är ju inte bra, titta vad som har hänt. Det här måste ju någon börja undersöka, åren går va? Frågan är om man skulle tillåta det med den vanliga brandkåren, det som vi tvingar den mentala brandkåren att hela tiden syssla med, nämligen vänta och vänta och vänta. Och jag vet inte hur många gånger som vi har ansökt om pengar för solklart enkla och billiga projekt och hela tiden möts vi med nej. Tänk om den vanliga brandkåren skulle säga: du fan, vi behöver vatten nu, vi ska ju iväg och släcka den här branden på Storgatan. Nej. Ja, men vi måste ha yxor och spadar och hackor och hink. Nej. Kanske en brand. Nej, ingen brandbil. Nej. Skulle vi acceptera det som skattebetalare? Nej, självklart inte va. Men ni accepterar det när det gäller forskningen. Och det bör ni inte göra. Jag som vetenskapsman är inte här för att jämna vägen för industri eller finansvärld eller bank eller någonting sånt. Utan om man lånar ett uttryck från USA så är jag här to serve and protect. Och det jag ska skydda, det är mänsklig hälsa naturligtvis, men också biologisk säkerhet. Och det gäller ju då att skydda andra djur, växter, bakterier, svampar och så vidare. Och det här måste ju naturligtvis vara våran enda målsättning. Och speciellt eftersom vi talar om leksaker nu. Om jag knäpper med fingrarna och nu försvann alla världens mobiltelefoner. Skulle det betyda någonting? Skulle den här mannen sluta att gå på toaletten? Skulle hon sluta att äta? Skulle han sluta att andas? Nej. Ingenting skulle lustigt nog hända. Jo, en grej skulle hända. Den psykosociala hälsan skulle öka. Därför folk skulle nämligen börja prata med varandra. Inte via maskiner, utan direkt. Och det första de skulle säga vore: du ursäkta, jag har inte hört av mig för att jag tappar bort min mobil. Och då kommer du säga: ja men du, vad konstigt. Min mobil är också borta. Och det är så konstigt för jag hade en stor telekommast utanför fönstret. Den är också borta. Och sen skulle livet fortgå va? Hade det här varit en livsnödvändighet som typ rent vatten, mat man kan äta utan risk, luft man kan andas utan att skadas, kärlek, omtanke, respekt, den typen av saker, då hade inte jag varit så tuff. Då hade jag kanske sagt att ja, vi får nog försöka och anpassa tills vi har städat upp. Men här är det de facto leksaker. Och med tanke på de globala problem som mänskligheten står inför, inte är man speciellt imponerad av mänskligheten. Som vetenskapsman känner jag oftast,
Nej, vad är detta? De har en datakraft och maskinpark och så vidare. Men man lyckas inte åstadkomma så himla mycket. Tvärtom, det är mest bara problem. Och jag är mycket mer imponerad av andra djur och växtarter och bakterier och andra. För jag menar, handen på hjärtat, hur ofta ser ni en giraff med ett maskingevär? Nej, alltså vi bör nog ta oss i kragen och fundera lite som djurart betraktad. Kort historik. Här kan man prata länge, men det ska jag inte göra. Redan när elektriciteten kom igång, och här i Norden handlar det om kanske 130-140 år sedan. Från början var det här naturligtvis rikemansleksaker. Glödlampor och annat var extremt dyra. Men snabbt så började det bli billigare och fler kunde använda det här. Men redan från början så började folk klaga på olika hälsoupplevelser och hälsoeffekter. Och den mest kände personen i historien är ju den här mannen, Nikolaj Tesla, som ju ligger bakom i princip alla moderna uppfinningar. Det kan vi ha en föreläsning bara om honom på 3 timmar. Och han hade så att säga hälsobekymmer som när man läser om dem så upplever man att han var gravt elöverkänslig, som man säger. Den mest kända elöverkänsliga personen i modern tid är naturligtvis Gro Harlem Brundtland. Läkare, tidigare statsminister för Norge och tidigare chef för Världshälsoorganisationen. En extremt kapabel, duktig och klok kvinna. Hon har mycket sjåsfritt berättat om sin elöverkänslighet. Och sen däremellan så har ni då idag kanske i storleksordningen 350 miljoner människor till som är elöverkänsliga. Jag måste också nämna Nancy Wertheimer och Ed Leeper. De funderade mycket på i staden Denver i USA varför barnleukemifall oftast förekom i grupper, adresser nära varandra. Och det kallar man på fint språk för en cluster. Det var en punktsvärm kan man säga. Och hon tog sin skraltiga amerikanska bil och åkte runt i Denver. Och någon påstod att hon tillryggalade i storleksordningen 30 000 mil. Jag vet inte om det stämmer, men hon höll på länge med detta. Hon tittade på de här klusterna och stannade bilen utanför och funderade. Och till slut så slog det henne att på varje sådant ställe så var det en så kallad endpole i det elektriska servicesystemet, där kablar på ena sidan om gatan sen vände tillbaks på andra sidan. Och just där så blev magnetfälten extra starka. Och the rest is history kan man säga. Därför det här ledde senare till att världen förstod att höga magnetfält av kraftfrekvent natur, i USA är det ju 60 hertz, här är det 50 hertz ström, att de kan sammankopplas med just barnleukemi. Och man kan då komma ihåg att här i Sverige kunde man konstatera att om man gick från 0,2 till 0,4 mikrotesla, som man då mäter de här flödestätheterna av magnetfälten i, då ökade risken för barnleukemi till det dubbla. Och jag var med en gång i God morgon världen med Olle Hägg. Och då träffades vi på Vasagatan utanför Centralstationen. Och så gick vi med en mätare i brösthöjd och mätte. Och vi var aldrig nere på 0,2 mikrotesla, utan vi var ofta uppe på 10 gånger mer eller till och med ännu mer. Och allra högst var det vid bardisken på ett hotell som låg där, kommer jag ihåg. Och det berodde på att de hade en massa kablarna som kom upp där. Så att man var aldrig ens nere på den nivån. Och senare kunde jag också tillsammans med amerikanska forskare titta på de kraftfrekventa fälten från just mobiltelefoner. Och där kan man komma upp till nivåer som är 100 mikrotesla. Alltså 500 gånger högre än där man såg brytpunkten för barnleukemi. Och när jag ringde till en kollega som är epidemiolog och hade studerat det här med barnleukemi och kraftfrekventa fält, så frågade jag den här kvinnan: jo, men om man går från 0,2 till 0,4, då ökar risken för det dubbla. Ja, sa hon.
Men säg nu att vi går 500 gånger över till 100 mikrotesla. Och då skrattade hon och bara sa, ja, men det blir ju bara en rent akademisk fråga. Det finns ju inga sådana exponeringar i samhället. Har du ingen mobiltelefon, sa jag till henne. Jo, ja, då har du den exponeringen i fickan, om man lår. Hon visste helt enkelt inte var de här fältstyrkorna ligger. Och då kan ni jämföra det med om ni sitter över motorbogen på ett äldre pendeltåg. Då kommer det upp i 30 mikrotesla. Återigen, mobiltelefonen genom sin närhet till kroppen ger fältstyrkor som är svåra för oss forskare att till och med riktigt förstå. Och det gör de hela tiden. Och titta, 2001-2002, Världshälsoorganisationen läste om Wertheimer och Lieper och deras resultat och insåg att oj, vi måste cancerklassa kraftfrekventa magnetfält vad det gäller kopplingen till barnleukemi. Och den cancerklassningen lever fortfarande kvar. 10 år senare gjorde de samma sak med alla radiofrekventa fält. Alla gener ni någonsin kan hitta på och mycket, mycket mer än så. Och då var kopplingen till hjärntumörer. Och samma år så sa Europarådet att ban mobile phones and wireless networks in schools. The Council of Europe concluded that immediate action was required to protect children. Vad, kommer ni ihåg vad som hände i Sverige då? Vi är ju medlemmar i Europarådet. Vad hände i Sverige? Jag hade varit lycklig om vi hade gjort det. Ingenting. Det hände ingenting. Och jag har ju varit runt i hela världen och frågat andra Europarådsländer. Och ingen känner till att någon någonsin gjorde någonting. Trots att de sa att immediate action. Alltså jag är ju inte supersmart på engelska. Men betyder inte det att vi omedelbart måste göra någonting eller? 2016-19 så kanske ni har läst om att The American National Toxicology Program, som spenderade mer än 25 miljoner dollar, jobbade i 16 år och gjorde enormt detaljerade studier, kunde då konstatera att man hade en överrisk för dels hjärntumörer men också en form av tumör man hittade i hjärtat som kallas för schwannom när det gällde råttor och exponering för närfältet från mobiltelefoner. Och sen i Italien så kunde ett ställe som kallas för Ramazzini Institute titta på fjärrfälten och fick samma typ av resultat. Man kunde alltså visa en överrisk hos råttor som var exponerade. Den var inte jättestor, men den finns där och är någonting som då leder till att WHO, som då har ett cancerorgan som förkortas IARC, International Agency for Research on Cancer, de har då beslutat sig för en immediate action. De måste återrevidera det här, men först år 2023. Och nu ska jag säga något farligt här alltså. Jag har varit i Genève på Världshälsoorganisationen. Jag har varit i Bryssel på EU-parlamentet och sånt. Jag kanske kom vid fel dag eller någonting, men det kokar inte av aktivitet. Jag skulle säga att det är betydligt mera skrik och skrål på en begravningsbyrå. Nej, jag var förbannat förvånad. Är det detta som jag betalar till? Och i så fall, kan man inte ta lite pengar till de som vill springa lite snabbare? Till exempel till undertecknad. Man blir ju lite egoistisk i sån här situation och tänker att jag kunde gjort bättre för de här pengarna. Så det intressanta här är, och det syns inte hela texten jag ska läsa upp här. Den här cancerklassningen 2B. Jag brukar fråga folk så här. Kan ni tänka er att sätta era barn i ett klassrum som är fyllt med DDT, bly, formaldehyd, bensin- och dieselgaser eller svetsrök? Och det är ju aldrig någon förälder som säger, men det vill jag. Ja, men det vill jag. Utan de säger bara, är du dum i huvudet eller? Det är klart att jag inte vill det. Ja, men det gör du ändå, för de finns nämligen i samma klass 2B. Så det gör föräldrar och farföräldrar och morföräldrar och
hemma och så vidare, va? Ni sätter dem hela tiden i svetsrök. Tänk på det. I Sverige och i alla andra länder jag varit utan undantag, då visar det sig att alla älskar barn. Och här i Sverige så sätter vi på reflexvästar och väldigt färggranna overaller så ska se barnen i trafiken och i lekplatser och sånt. Och de får cykelhjälmar, och besöker de en arbetsplats då får de olika hjälmar för att skydda sig. Men när det gäller effekterna av de här så är de alltså totalt nakna. Trots att Europarådet säger immediate action. Paradoxalt. Som så mycket annat tycker jag i det svenska samhället. Ja, vad kan vi nu lära oss från vetenskap? Huvudvärk. Det finns en hel del studier som har visat att när man exponerar försökspersoner för mobiltelefoni eller datorer eller annat, så får de i kontrollerade studier huvudvärk. Och då har jag varit runt hela världen, träffat en massa människor, frågat hela tiden: vill du ha huvudvärk utav din mobiltelefon? Och hittills så är det aldrig någon, inte ens från telekomindustrin, som säger: det vill jag. Så egentligen kan vi sluta här. Här räcker det. Det är bara att hitta den här stora kontakten och slå av den. Det finns ingen människa som vill ha huvudvärk. Men det får man utav de elektromagnetiska fälten. Och det är ju det första tecknet på en strålskada. Det är ju det som man först hör från folk som är exponerade för olika elektromagnetiska signaler. Så redan här har vi fångat upp problematiken, men folk bara och går vidare. Andra forskare har visat att om man exponerar gravida kvinnor för mobiltelefoni, då ökar signifikant både fostrets såväl som den nyföddes hjärtverksamhet, samtidigt som själva slagvolymen går ner. På ren svenska, den nyfödda bebisen eller fostret i mammas mage blir stressat. Det jobbar snabbare med hjärtat, men ytligare slag. Och då frågar man mammor och papper: vill ni att era nyfödda bebis ska vara stressad på grund av mobiltelefonen? Och det är aldrig någon som säger: ja, men det vill jag, förstår du. Det är därför vi skaffar oss barn, vet du. Och inte ens politiker, tjänstemän, telekomindustri, banker, det är aldrig någon som säger: det vore ju fint, vet du. Så återigen, vi skulle kunna stanna här och säga att nej tack, nu räcker det, va? Här är en kollega till mig som heter Hajime Kimata, och han tittade på atopiska eksem. Och så exponerade han dem för mikrovågor från mobiltelefoner. Och då blev eksemen värre. De gillade inte att bli exponerade. Och man kunde också i blodet titta på markörer som visar allvaret på eksemet. Och de kallas för substans P och vasoaktiv intestinal polypeptid. Det var uppenbart att är man atopisk eksempatient i Japan, då ska man inte exponera sig för det här. Och jag blev väldigt entusiastisk. Jag för mig att jag var från 2002, om jag inte minns alldeles fel. Så att jag kontaktade honom. Jag ringde till honom och sa: du, Hajime, du måste komma hit. Alltså det här är ju sensationellt viktigt. Vi måste gå vidare på det här. Och på typiskt japansk vis så sa han: aj. Men han kunde ju då inte. Därför att hans chef tillät inte honom åka utomlands i själva verket. För han var tvungen att ta hand om patienter och så vidare och så vidare och så vidare. Och det var ju en oerhörd tur att han sa nej. Jag hade inte en spänn. Jag skulle inte ens kunna köpa ett radergummi till honom. Vad skulle han göra i Sverige? Så att jag liksom, tur att han inte kom hit. Men det var synd. Därför att vi kunde direkt konstruera väldigt enkla försök som hade varit viktiga redan då att få svar på. Och som idag är obesvarade. Så det var lite sorgligt. När man exponerar spermier för mobiltelefoni, då får man ett minskat antal spermier.
deras rörlighet försämras, deras livskraft försämras och deras utseende förändras. Och det känner ni ju till att i Europa och även i andra delar av världen, när man tittar på mäns spermiekvalitet, så har den tyvärr gått så här. Och det blir allt svårare för par att skaffa barn. Allt oftare bör man göra olika utredningar och försök med olika artificiella sätt att bli med barn. Och det kanske tyvärr slutar med att man istället antingen avstår eller gör något annat. Det är en stor problematik. Och vore jag statsminister i Sverige och hörde den där Olle Johansson prata om det här, och det kom alldeles häromdagen när det gäller 4G, en liknande studier som också visar tyvärr att spermier gillar inte mobiltelefonstrålning. Vore jag statsminister, då skulle jag ta intryck av det och säga att vänta nu lite. Har vi råd att chansa med det här? Men han hör aldrig av sig. Grekiska forskare, Magras och Senos, har studerat möss och tittat på deras avkomma. Och de var exponerade för strålning från avlägsna basstationer. De stod i själva verket uppe på en bergskam och var en mix av tv, radio och mobiltelefonsignaler. Men upp till 2 kilometer bort, så det var långt ifrån de här mössen. Och då kunde de titta på de kullar som sen blev till och kunde konstatera att i den första generationen hände ingenting. Andra inget, tredje inget, fjärde inget. Hade de stannat där så kunde man inte anklaga dem för att vara annat än noggranna. Och de hade ju en väldig massa möss att ta hand om också. Men de tittade en femte gång. Era barnbarns barnbarns barn. Och då hade mössen blivit praktiskt taget infertila. De kunde inte längre skaffa barn. På grund av någonting som man gjorde 5 generationer tidigare. Då är ni döda. Era barnbarns barnbarns barn kan inte ringa tillbaka till er och säga, kan ni sluta med det där ni håller på med? Då är det väldigt för sent. Och dessutom ska man komma ihåg att möss är mycket mer stråltåliga än vad människor är. Så det här kan komma snabbare hos människan. Känns det tryggt? Känns det fint? Ja. Alltså så tänker jag ju också. Jag vet inte vem det var som sa ja riktigt, men var det du eller vem var det? Ja, men det, jag tänker som du. För jag tänker på alla andra djurarter, växtarter, bakterier, svampar och annat som just nu lider under människans fotavtryck. Så att det vore väldigt bra om bara människan försvann. Men det läskiga är ju att vi kanske drar med oss en väldig massa andra djur- och växtarter i fallet. Nej, den här studien berättade redaktören för tidskriften som heter Bioelectromagnetics. Det är en tidskrift som så att säga jobbar för telekomindustrin. Så bara att de publicerade den här var imponerande. Men han berättade att just den här studien hade genomgått så kallad dubbel referee-granskning. När de första experterna hade sagt sitt så vågade inte redaktören så att säga ta ett beslut. Utan han sa, nej men jag måste skicka ut till 5 nya experter. Det måste vara något fel. De måste ha gjort något misstag här. Men det kom tillbaka och de 5 nya experterna sa också, nej men det är inget fel. De är jätteduktiga, de har gjort allting perfekt. Du måste publicera det här, va? Och det kan jag avslöja att vissa Nobelpris har genomgått dubbel referee-granskning. Så det är en viktig studie, ett viktigt fynd. Den främste experten anser jag, det är Henry Lai i Seattle, University of Washington på USAs västkust. Han har studerat de här frågorna jättelänge och han har bland annat tittat på vad som händer med råttor som ska lösa en uppgift. De ska hitta mat i en labyrint och det är de väldigt duktiga på. Ni som har fått in råttor vet ju hur det funkar, va? De hittar maten direkt. Men om man då exponerar dem i mindre än en timme, 45 minuter, blåtandsfrekvensen. Ni som har olika såna här hörlurar utan någon sladd har blåtand. 2,45 gigahertz. Och vid ett exponeringsvärde som kallas för SAR, Specific Absorption Rate.
Och det får maximalt i Sverige vara 2 watt per kilo. Så det är helt okej. Okay. Men då visar det sig att då börjar de här råttorna göra fel. Och man kunde konstatera att de hade fått en försämrad inlärning. Och det berodde på att deras korttidsminne hade försämrats. Och deras koncentrationsförmåga. Och när jag är ute och föreläser om andra saker i skolor över hela världen. Vad är det vanligaste lärarna säger? Ja, det är så kämpigt. Du vet, det är så svårt med ungarna. Va? De kan inte koncentrera sig och alla har ju någon bokstavsdiagnos och inget kommer de ihåg och så vidare. Om jag vore statsminister skulle jag tänka att vänta nu, sa inte den där Olle Johansson någonting om några råttor? Borde vi inte fundera på det här lite? Men då kanske ni tänker sig att nej, det ska vi inte alls göra för råttor, de ska vi slå ihjäl. De är skadedjur. Men vi kanske inte får slå ihjäl pojkar. För man har nämligen gjort om studien och lett pojkar lösa en språktest. Och i mycket välkontrollerade förhållanden, när de var exponerade för mobiltelefoni, ja, då löste de språktesten sämre. Det är ju inget bra. På engelska brukar man tala om dumbing down. Och det är en stor diskussion inom politik. En riksdag och regering, vill de ha kunniga, upplysta, intresserade medborgare? Eller vill de inte ha det? De kanske tycker det är bra att de här pojkarna blev lite slöare. Alltså. Jag tycker inte det. Immunförsvaret, det kan man prata jättelänge om. Men i korta drag kan jag säga att först så aktiveras immunförsvaret. Men efterhand så kan det inte hålla emot. Utan då raseras detsamma. Och där kan man ju börja fundera på den största folkhälsoproblematiken i Sverige just nu. Vilken är den? Allergi, astma och annan överkänslighet. Helt rätt. När jag gick i skolan i Vällingby folkskola. Då var det väl 1960 eller någonting. Då var det färre än 0,5% av barnen som hade någon form av allergi, astma eller någonting. På Vällingby folkskola så var det cirka 1500 elever. En var ett mobbningsoffer om man så säger. Därför den stackaren han snorade och det rann ur näsan och så vidare. Han hade hösnuva. Idag så skulle det vara cirka 800-900 barn som skulle ha detsamma på samma grund. Det har skett en enorm utveckling av detta. Borde man inte återigen fundera lite? Immunförsvaret, astma, allergi och överkänslighet, det har väl med varandra att göra. Så lärde jag mig i min lärobok när jag gick läkarutbildningen. Borde man inte fundera lite på de här resultaten då? Tycker ni är bra att mer än 50% av barn och ungdomar är allergiker idag? Den som tycker det är bra, kan han eller hon räcka upp handen? Ja, det borde ni ha gjort allihop. Därför ni är insyltade vare sig ni vill det eller inte. Alla PPM-fonder och privata fondsparanden gör mångmiljardvinster i dollar räknat. Tack vare att de säljer så mycket läkemedel nu. Va? Så etiska fonder får en annan innebörd när ni börjar att utveckla tankegångarna. Va? Ja. Det här är en oerhört känd studie från 2008, en tidning som heter Planta, och där den franska gruppen runt Alain Vion exponerade tomatplanter för strålning från basstationer. De rörde inte de här plantorna på något sätt utan bara lät dem exponeras som ni sitter nu från en basstation. Och då visade sig att då svarade de här plantorna med en skadesekvens. De skickar olika molekyler, bland annat en molekyl som heter kalmodulin. Jag kommer ihåg att Alain Vion, när han var intervjuad i radio, då sa han att det var precis som om vi hade krossat de här plantorna med en hammare. Men de hade alltså inte rört dem en gång. Då. Och då kan man också undra, är det här bra eller? Vad händer just nu? Det finns ju en massa gräs och träd och buskar och annat där. De är vad man på engelska kallas för innocent bystanders. De står där, de kan inte göra någonting och de har inte heller hittat på det här äventyret.
De är bara exponerade vare sig de vill det eller inte. Har vi ett ansvar? Ja, jag anser det. Men de flesta tycks inte bry sig. Vi gjorde själva en studie med krassefrön. Vi försökte att få pengar. Det var snudd på omöjligt. Men tillsammans med en belgisk professor kunde vi konstatera att de grodde och växte sämre om de var exponerade från samma typ av basstationer. Den studie som dock håller mig vaken på nätterna, det är den här från 2017 av Taheri och medarbetare som exponerade bakterier dels för 900 MHz GSM-telefoni, 2G med andra ord, och 2,4 GHz från wifi-routrar. Och det hände ingenting med de här bakterierna förutom en liten grej. Och den lilla grejen som förändrades hos de här bakterierna hade G20-länderna ett separat möte samma år 2017 i Europa. Ja, vad handlar det om då? Jo, de blev antibiotikaresistenta. 2017 har G20-länderna ett möte därför att mer än 25 000 europeer dör förtida på grund av antibiotikaresistens i sjukvården. Och man kalkylerade vid det här mötet att mer än 10 miljoner världen över kommer dö år 2050 på grund av antibiotikaresistens. Och G20-ländernas möte kände inte alls till Taheri och Taheri kände inte till dem. Så de här 10 miljonerna kan ju med lätthet bli till exempel 7,6 miljarder. Därför har man inte antibiotika, då börjar folk nämligen dö utan en sticka i fingret, för det gjorde man i slutet på 1800-talet. Då är ni kokta, kan jag lugnt säga. Alltså. Jag ringde till en släkting som är ortopedkirurg och sa till henne, hör du, man läser ju om det här mycket. Är det här något problem i sjukvården? Och hon bara sa, problem? Du, om inte någon forskare kommer upp med något nytt antibiotikum fort, då kommer det bli ett jätteproblem, men vi får inte tala om det. Så att redan nu så skakar sjukvården utifrån detta. Ska vi då öka antibiotikaresistensen genom att hålla på och leka med leksaker? Jag tycker inte det. Men jag kanske blir som den klassiska Bruce Willis-filmen Last Man Standing. Eftersom jag då inte hade någon sån här maskin på mig. Va? Och det har ingenting med detta att göra, men vi kan återkomma till det senare. Va? Om vi lämnar nu hälsoeffekterna och tittar på kognitiv påverkan på inlärning, minne och annat, då ser ni att, och det vet ni ju, att results from the OECD PISA performance surveys in reading and mathematics show decreasing results in countries that have invested most in introducing computers in school. Multitasking, too many hours in front of a screen, less time for social contacts and physical activities with risk for neck and back aches, overweight, sleep problems and IT addiction, followed by digital dementia, are some of the known risks and side effects of IT. They stand in marked contrast to the often claimed but largely unproven possible benefits. And OECD says frequent use of computers in schools is more likely to be associated with lower results. Så att själva situationen som sådan kreerar andra problem. Gamnacke, närsynthet, irritation, ilska. Man får olika addictions och sånt här. Och det kanske är skälet varför länder som typ Sydkorea, Taiwan, Hongkong, Kina, Japan, de håller på och mycket drastiskt reducerar användandet av de här prylarna. I Kina i princip får man inte längre använda de här grejerna på lektioner. Varför gör Kina det? Har Kina en affärsidé som är väldigt enkel? Vad vill Kina? De vill köpa någonting, va? Vad är det Kina vill köpa? Ja, hela jorden. Och de har köpt i princip hela Afrika redan.
och är på god väg att ta åt sig andra delar av världen. Och nu har de ju kommit så långt så till och med Trump blir ju lite rädd och säger att vi får inte ha för mycket Huawei i våra system och sånt här, va? Det är för sent. Det är liksom alldeles för sent. Och jag har inget emot att vara kines. Men det är klart det blir lite lurigt om jag ska åka hela vägen dit och plocka deras hjortron och sådär, va? Jag är ju gammal och trött. Men jag får väl göra det. Men frågan är hur morgondagen kommer se ut. Och återigen, vill ni det här? Eller vill ni det inte? Ni får fundera, för nu pratar vi inte om strålningseffekter och hälsa och sånt, utan nu handlar det om kognition, inlärning, minne, förståelse. Och det är klart att ska man köpa hela jordklotet, då måste man också ha toppstudenter. Redan från förskolan hela vägen upp måste de vara supersmarta. Det är som små mentala soldater allihopa. Och just det här vetenskapens värld var ju intressant, för de besökte just Huawei i Kina. Och det kände man ju sådär att wow, där satt de inte och lekte med några blå bollar som man gör i Silicon Valley. Bra eller dåligt, det kan vi diskutera. Men idag finns det ju ingen teknik inom telekombranschen som slår det kinesiska undret. De är ju enormt ledande. Ja. Här är en annan sån här studie som är väldigt viktig. Den kallas för reflexstudien, och där exponerar man celler för 24 timmars mobiltelefoni. Ni minns att här i Sverige så är det maxvärde 2 watt per kilo. Man använde 1,3 watt. Och man tittade på DNA. Och när man exponerar DNA, då kan det slå sönder i små fragment. Och fragmenten kommer då släpa efter i den här analysen och bilda liksom en svans. Jag hoppas att ni ser den här svansen. Det är lite ljust här. Det är lite ljust här inne, men den är precis där. Den oexponerade finns ingen svans. Och samma storlek på svansen fick man när man jämförde med 1600 bröströntgen exponeringar. Det finns inga patienter som har genomgått 1600 bröströntgen. Så det här är återigen en kolossal exponering för att slå sönder DNA. Men det räckte med 24 timmar och vid ett värde som ni anses tåla så fick man samma sönderslagande. Tror ni att telekomindustrin under 2 år tog till rent bizarra sätt att stoppa publiceringen av den här studien? Ja, men till slut gick det inte. Så reflexstudien kan man alltså hitta på internet och på andra ställen. SAR-värdet, Specific Absorption Rate, det är alltså här i Sverige 2 watt per kilo kroppsvikt. Och då kan vi ha det som utgångspunkt för att fundera lite grann på huvudtemat idag. Är det här säkert eller inte? Och då kan vi först konstatera att för länge, länge sedan så kom forskare att ligga under, mycket under eller väldigt mycket under de här 2 watt per kilo. Och ändå se påverkan på till exempel kalciumflöden, skador på DNA, påverkan på den elektriska aktiviteten i hjärnan, läckage av blod-hjärnbarriären och här förändring av cellcykel och celldelning. Och i det här fallet med en GSM-telefonisignal som är 100 000 gånger svagare än vad ni ska tåla. Och den här bilden är från ett möte i Göteborg 1998. Och redan då fanns det åtskilliga 100 rapporter. Idag har det antalet rapporter stigit till 10 000-tals. Men det konstiga är att ingen av de här rapporterna tycks nå fram till myndigheter, riksdag och regering. Och det är konstigt i sig. Så vi måste konstatera följande. We must live with the realization that science has demonstrated that acute or chronic exposure very well below current official guidelines to wireless radiation is harmful. Federal human exposure guidelines are decades out of date
and are only concerned with one single 6 or 10 minute acute thermal exposure of a fluid-filled plastic doll in an otherwise radiation-free environment. Alltså när man testar mobiltelefoner, då har man en vätskefylld plastdocka och man låter den här dockan göra ett enda samtal i en totalt strålningsfri miljö och bara ett enda i hela dockans liv. Och det får vara högst 6 eller 10 minuter långt. Men ni ser att real life non-thermal events occur up to 100,000 times below these guidelines during constant 24/7 exposure load year after year. Alltså jag kanske är helt knäpp i huvudet. Men om jag skulle få i uppgift att säkerställa säkerheten för allmänhetens exponering, då skulle ju inte jag gå till en plastdocka och låta den ringa ett samtal på 6 minuter och aldrig någonsin mer i en helt strålningsfri miljö. Det vore så ovetenskapligt så jag skulle tigga om och få stryk på Hötorget, kan jag säga. Alltså det är ofattbart hur myndigheter får bära sig åt så här. Men det gör de. Och då ska ni komma ihåg att en myndighet man lutar sig mot nere i Tyskland har mycket skarpt sagt ifrån att ni får inte göra så här. Absolut inte. Varför håller ni på med? Men det struntar man i. Och man i det här fallet är svenska myndigheter, det är Världshälsoorganisationen och så vidare. Slutligen här nere. Children are more vulnerable to environmental exposures than adults. They depend on us to protect them and the effects are much more devastating for society. Ja, men om jag tvärdör här och nu, ja, ni blir ju lite förvånade, men det känns ändå lite naturligt. Men om det inte blir några fler barn, ja, då är det ju inget Sverige sen. Då är det ingen värld. Då finns det ingenting utifrån ett humant perspektiv. Då vann girafferna, trots att de inte hade maskingevär. Och det kanske är bra. Men vi bör ändå fundera. Vill vi det här eller vill vi det inte? Och då ska man komma ihåg. Och nu byter jag från SAR till ett annat exponeringsvärde som kallas för effekttäthet. Power density. Och tittar man här i Sverige så har man slagit fast att ni ska tåla 9 miljoner mikrowatt per kvadratmeter. Och jag tycker då att ni ska tåla den naturliga bakgrunden. Därför 1997 vid ett fackföreningsmöte här i Stockholm så sa jag att ja, men det här funkar ju inte. Vi kan inte exponera människor och djur och andra och inte den här lilla krabaten heller, va? För den här typen av exponeringar. Vi måste ha ett hygieniskt säkerhetsvärde. Det här är en rekommendation. Den är inte lagbunden. Det händer ingenting om ni bryter den och så vidare, va? Men har man ett hygieniskt säkerhetsvärde, då åker man i princip i fängelse om man bryter mot det. Och jag sa att det enda säkra värdet är den naturliga bakgrunden. Natural background. Och när man räknar i mikrowatt per kvadratmeter, precis som här, då är det den här siffran. Det här är den naturliga bakgrunden. Och delar ni den siffran med den siffran, då får ni där 10 upphöjt till 18. En kvintiljon gångers skillnad, va? Och då är det här bara för 3G, 1800 MHz. Sen får ni anpassa det till 4, 5, 6, 7 och så vidare. G10G är ju redan uppe på bordet, etc. Va? Vid det här mötet så var en mycket, mycket frän motståndare till mig. En väldigt elak typ. Och då sa han så här. Jag brukar normalt aldrig tro på vad Olle Johansson säger. Men den här gången har han faktiskt helt rätt. Så han till och med gav mig stöd för detta. Det här var 1997. Och jag kände ungefär som ni känner att wow. Han till och med motståndarna tycker det här. Och han representerade telekomindustrin och det, va. 1998 då kommer det här i Knibbs uppdaterade gränsvärden. Jag har nog sällan blivit så förvånad. De gick i helt fel riktning. Men jag säger återigen,
De avsåg aldrig att de skulle använda det här, utan de tog fram den här siffran för tekniska mätningar bara. Typ att mäta en antenns effekttäthet och sånt här. Inte en levande människa eller djur eller växt eller någonting, va? Känner ni igen den här kissen här? Ser ni vilken ras det är? Förlåt? En bengal kunde det ha varit. Men den som sa nej, var det du som sa nej? Nej, vem? Någon? Ja, du sa nej. Helt rätt. Därför ni ser inte bakkroppen och ni ser inte att det är en manxkatt utan svans. Annars hade ni kunnat se det alltså. Ja, vad gör vi nu åt detta? Nu har vi ju pratat här om det här att göra trädgård. Men nu behöver vi gå ut där och börja gräva och så och så vidare. Och vad gör andra åt detta? Jo, 1983, och de flesta av er var ju inte ens födda då. Då myntade jag ett begrepp att detta är det största fullskaliga experimentet någonsin. Och jag ställde en fråga. What happens when we 24 hours around the clock, wherever we are, allow ourselves and our children to be used as guinea pigs, whole body irradiated, at colossal exposure levels for the rest of our lives. Jag har tjatat år ut och år in, plats efter plats efter plats. Det finns knappast något hörn av jordklotet som jag inte har varit inne och tittat i. Och nu är det 2019 och jag tjatar fortfarande. Därför det är ingen som vill besvara den här frågan. År 2020, 2021, 2022 och så vidare. Jag får väl fortsätta. Och Världshälsoorganisationens cancerorgan kom väl någonstans här bort igenom. Eventuellt med någon uppdatering. Und so weiter. Men det tycks ta en hiskrig tid att svara på en fråga jag ställde 1983. Och den är ju inte speciellt svår heller. Men det visar sig att några har faktiskt svarat på den här. 2006 så blev vi inbjudna, 30 experter, eller ska vi säga 29 experter och jag alltså. Vi blev inbjudna till Benevento som ligger utanför Neapel. Det är både en stad och en kommun. Och där hade kommunen sagt att vi måste ta hit de främsta i hela världen. Därför vi vill titta på de rent juridiska konsekvenserna av det här exponeringsäventyret. Och när vi var där så sa jag att jag tycker vi ska skriva en resolution. Och det hade man gjort tidigare, men jag sa att den här gången ska vi publicera den i en vetenskaplig tidskrift. Och då tyckte de andra 29 att jag var dum, för de sa att det går ju inte. Och då sa jag att det går säkert. Och det gjorde det. Det var hur enkelt som helst. Och det blev det här. Och det är flera sidor, jag ska inte gå igenom dem. Men jag kan bara peka på att vi pekade på att man måste använda försiktighetsprincipen. Bland annat då definierad i Världshälsoorganisationen, EU och så vidare, Rio-deklarationen, allt det här, va? FN. Man måste informera befolkningen om olika möjliga risker, och det är ju därför som jag är här idag. Och jag hoppas att ni sen går vidare och kör det här tricket som jag använde med att luta sig fram och ställa frågor till människor. Just för att så frön till att människor börjar tänka och reflektera. Vi tyckte också att man skulle begränsa både mobiltelefoni och trådlösa inomhustelefoner vad det gällde barn och ungdomars användning. Och ni märker att 2006 så finns inte trådlöst internet. Så det hade vi inte med i den här listan. Men det hade vi med några år senare när vi skrev London-resolutionen. Och den är från 2009. Och då sa vi återigen att vi måste använda försiktighetsprincipen. Och vi sa att we propose that children under 16 should use mobile phones and cordless phones for emergency calls only. No Wi-Fi, WiMAX or other forms of wireless networking are placed in homes, schools and or public areas. Det var vår starka rekommendation. Och det togs väldigt väl emot faktiskt. Det var många som tyckte det var väldigt vettigt. Och vet ni vad som hände i Sverige? Nej, återigen man bara. Men å andra sidan, det hände ingenting någon annanstans heller till att börja med. Men det har börjat att hända. Och det kommer här. Det kallar jag the precautionary principle in real life.
vissa länder som Frankrike, Nigeria, Solomonöarna, Uganda, Malaysia, Indonesien och så vidare, Cypern, de har börjat att sätta in eller använda olika begränsningar vad det gäller mobiltelefoni i skolor och även läsplattor och annat med avseende på hälsoeffekter. Man försöker att dämpa den här exponeringen så mycket det går. Och jag är ju lite sådär fördomsfull som svensk. Man är ju stolt över Sverige. Vi har ju varit tidigare ledande inom till exempel arbetsmiljöområdet, skolmiljö, hälsa och så vidare. Det är vi inte längre, tror inte det för ett ögonblick alltså. Men man är ändå stolt. Och då känner man liksom att, nej, ska inte vi ligga före vissa av de här länderna eller? Nej, det gör vi inte. Inom parentes är Uganda det enda landet i världen som har förbjudit plastpåsar och plastkassar. Vi har mycket att göra här i Sverige alltså, men det är väldigt enkla grejer. Det handlar egentligen bara om att ta en hink och en svabb och börja städa helt enkelt. Va? Det är inte svårare än så. Så att jag hoppas att Sverige ska komma upp på den här listan, men jag ser inga sådana tecken. Det finns inget intresse för detta än så länge. Så, trådlösa prylar, är de säkra? Do not believe that mobile phones, iPads or Wi-Fi are safe. They are not. And as you soon will see, the major players in our society already know it. Vilka är de major players? These gadgets, apparater and their electromagnetic fields interfere with normal brain function, learning and memory, fertility, cancer risks and have been shown to shatter the DNA in cells. All of this can be found in peer-reviewed scientific journals, but until now has not been in the public domain. Där har ni en viktig uppgift, att hela tiden gå ut i samhället och säga, du, gå in på internet, läs om mobiltelefonstrålning och effekter på spermier till exempel. Eller EEG, eller inlärning, eller vad det nu är. Och det är intressant också för att ni ska få en känsla. Ni vet, som forskare har man tillgång till olika litteraturdatabaser. En del av dem har också ni tillgång till, de finns offentligt. En del behöver man betala en viss summa. För en medicinare, den mest kända PubMed heter den. Och det finns många sådana fyllda med olika artiklar. Och en finns i Tyskland och heter IMF Portal. Och om ni tänker att jag får lov att föreläsa 10 minuter per studie, dygnet runt, varje veckodag, då får jag hålla på i 28 veckor. Så när ni hör någon nisse på tv eller radio säga att nej, det finns ingen forskning, då ljuger de. Alltså de ljuger så det fullkomligt skakar alltså. Och då är det bara en databas. Det finns hur många till som helst alltså. Är inte det märkligt? Jag kommer ihåg en gång när jag blev intervjuad av, det var väl TV4, de var på Statens strålsäkerhetsinstitut, strålskyddsinstitut, och då kom de sen till mig och då bad de mig lägga upp ett 100-tal publikationer och så panorerade de med kameran och så sa de så här, ja, vi har precis varit hos Statens strålskyddsinstitut, där fanns det ingen forskning. Nu är vi hos Olle Johansson på Karolinska institutet och så gick de sidledes så här. Här finns det hur mycket som helst. Tror ni att det kom med i färdiga programmet? Nej. Det enda som jag tyckte var viktigt. Nej, det bara försvann. Fan vad besviken jag var. Jag bara tog tvn och bara... Nej, jag är för svag för det. Jag bad en granne att göra det. Så. Men tillbaks till major players. Ni börjar väl bli kaffetörstiga nu alltså. Nej, det gör vi inte. Därför jag har bara två bilder kvar. Då sen bryter vi. Därför det finns en annan form av försiktighetsprincip. Och vilka är de här powerful players? Jo, Världshälsoorganisationen, olika strålsäkerhetsmyndigheter inklusive den svenska, telekomoperatörerna, tillverkarna av telekomteknik och alla världens försäkrings- och återförsäkringsbolag har de flesta av dem för mer än 20 år sedan hoppat av båten.
Försäkrings- och återförsäkringsbolag har en offentlig så kallad blacklist, på vilket man då för upp saker som man inte skyddar försäkringstagaren för. Den listan är mycket kort, men på den finns bland annat health effects of electromagnetic fields. Alla kategorier. Nanotechnology, som ni just nu badar i. GMO, alltså genmanipulerad mat och liknande. Nej, försäkringsbolagarna bara säger no way. Det där rör inte vi. Och jag var på ett möte 2002 i London. Och då var bland annat Lloyd's UK, världens största försäkringsbolag. Reassurance från Schweiz, som är världens största återförsäkringsbolag. Och ett litet bolag från Sverige som heter If Scandia och lite andra var där. Och alla sa i munnen på varandra att för dem så var det inte en fråga om huruvida det här var farligt eller inte. De visste att det var jättefarligt. Den enda frågan var, vem ska betala för kalaset i framtiden? Och det tänkte inte de göra. Amerikaner och engelsmän har ett uttryck som är väldigt bra. When in doubt, always follow the money. Det här är mera telling, mera beskrivande än något provrör eller möss eller råtta, någonting jag kan hiva upp i fickan. Det här sammanfattar allt. Huvudvärken, nej tack. Stressade bebisen, nej tack. Plus, nej tack. Det där rör inte vi. Vi tänker inte ta ansvar för det där inte. Men samtidigt så säljs alla de här grejerna till er så som vanligt säkra. Jag minns till exempel när jag föreläste en gång på Sigtuna humanistiska läroverk, där ju barnen till de extremt framgångsrika och rika och förmögna och så vidare går. Framför mig hade jag två killar som var sönerna till Carl Henrik Svanberg, som då var chef för Ericsson. De fick inte använda de här prylarna. Med hänsyn berättade husmor till deras hälsa. Pappa kursade till er under rubriken, det här är bra, det här är säkert. Men sönerna fick inte det. Cyniskt. Ja. Så, maybe the only correct answer to my question is no more full-scale experimentation until they climb on board again to cover any form of future legal liability claims. When will we see a moratorium, as it stop, based on the precautionary principle, for the sake of humans, animals, plants and bacteria, and for their and our common future? When will we all start listening? Ni är kanske 100 som jag sa. Vad är de andra 10 miljoner svenskarna? Thank you very much for actually listening. I honor you for it. Ja, alltså till början så måste du själv bestämma vad du ska göra för dig och din familj. Det kan inte jag göra. Och sen för andra, när det gäller olika exponeringsnivåer, så har man inte kunnat knyta det till, så att säga, begränsad risk. Och det såg du också på någon av bilderna, att du kunde gå ner 100 000 gånger under den maximalt tillåtna exponeringen och fortfarande se mycket allvarliga effekter. Och det är typiskt just inom biofysik att det krävs ofta rakt ingenting för att kroppens celler ska gå igång och reagera. Och en del av de här mekanismerna är till och med Nobelprisbelönade, därför kroppen har då en stark förstärkarverksamhet. Ni kan ta ner händerna under tiden, annars blir ni bara trötta. Så att det går inte kategoriskt att svara på. Att flytta ut på landet kan ju innebära att din handhållna enhet, om jag förstod det rätt, du vill ha kvar den. Då kommer den uppgradera sin utsända effekt om basstationen är långt bort. Därför den behöver då skrika extra högt. Så då kan den lokala exponeringen öka i själva verket. Men det är klart, i en stad, alltså det är ofattbart många redan nu källor till exponering.
Och du kan ju tänka dig när varenda brödrost och varenda bil och varenda kylskåp och sånt ska också skicka och ta emot signaler hela tiden. Jag hoppas ju verkligen, alltså jag vill ju ha fel. Jag vill ju att alla de här tiotusentals vetenskapliga studierna, alla ska vara fel. Därför då kan jag andas ut och ägna mig åt någonting annat. Men det är klart att rent statistiskt så är det en, ja, det finns knappt så små tal för den sannolikheten. Vi får nog leva med att vissa studier kanske är felaktigt utförda. Men lejonparten är ju korrekta och är också replikerade, som man säger, återupprepade. En del av de studier jag visade här har ju återupprepats mer än 20 gånger. Och det brukar jag också fråga politiker och tjänstemän och annat. Om jag säger att huvudstaden i Sverige heter Stockholm, måste jag säga det fler än 20 gånger innan de fattar det då, eller? Ja, sen hade vi damen bredvid. Det är en väldigt viktig fråga du tar upp. Det finns studier som antyder det, ja. Men sen finns det andra studier som pekar på att man har fått kumulativa effekter som inte går att backa på, helt enkelt. Och det återstår att se rent praktiskt i framtiden vilka forskare som hade mest rätt, om man så säger. Men det är en väldigt viktig fråga, ja. Mannen i glasögon bakom. Då ska jag säga så här, att till att börja med, studierna är inte alltid samstämmiga. Och som vetenskapsman eller vetenskapskvinna så är man mycket noga med att läsa även studier som så att säga går i en annan riktning, för de kan i sig vara mycket viktiga. De kan förklara och peka ut oerhört viktiga detaljer. Men det är klart, lejonparten, de lutar likt säden i vinden, alltså åt samma håll. Sen har du helt rätt det här med att vi når inte fram. Och för, ja du, det är väl nästan 10 år sedan tror jag, så startade vi en tankesmedja, låter ambitiöst, men det var snudd på det. Och här i Stockholm bjöd vi in folk, inte bara från Stockholm utan från Sverige och även från Norge och Finland. Och försökte då knäcka den där frågan. Hur ska vi nå fram? Vad ska vi göra? Därför alla som var med i den här gruppen, vi hade liksom publicerat oss i vetenskapliga sammanhang, varit med i tv och radio och tidningar, vi hade skrivit böcker och gjort filmer, och vi hade stått utomhus och demonstrerat, vi hade stått inomhus och föreläst, och you name it, vi hade hela batteriet. Och ändå, och vi hade även varit på utskott och riksdagsgrupper och sånt här i Stockholm och bemötts med både respekt och intresse. Men det hade ändå inte lett någonstans. När vi tittade ut så fanns det inget, ingen början på någon trädgård. Det var inga spadar som hade grävt någonstans, va? Utan det var helt orörd natur hela tiden. Och jag kan säga, efter några år, då gav vi upp. Alltså intresset svalnade och falnade i den här gruppen. Och färre kom. Därför folk kände att det var fullständigt hopplöst att få något gehör. I det måttet att det verkligen skulle ske en förändring. Det räcker ju inte bara att vi är hyggliga och dricker kaffe med varandra och lyssnar på varandra. Det måste ju också hända någonting. Och hela tiden mal ju till exempel, och det är en av också hundratals eller kanske lite mer tusentals sådana situationer när det gäller Europarådet. Immediate action för barnen. Vad är den? Ja, nu var det någon som viftade där. Har icke en aning om det, men det kan det säkerligen röra sig om. De ska ju då från hög höjd täcka stora områden. Och när väl det kommer ner hit så är vi nere på de funktionella nivåerna som behövs för att systemen ska fungera. Men vad exakta siffrorna är, det vet jag inte. Men det torde vara en mycket offentlig uppgift. Det är inga hemligheter, tror jag, utan det kan man nog hitta utan problem. Ja, nu ska vi se. Längst bak.
Jag ber om ursäkt för det. Oj, då måste vi ringa till Israel och fråga. Min gissning, eftersom det här är globala system, är att den utvecklingen är i paritet med vilket annat land som helst, med små variationer. Jag hade en medarbetare som studerade tillsammans med mig utvecklingen av FM-radiosystem. Och där såg man ju över hela världen att det rörde sig kanske om 40-50 år mellan det tidigaste landet och det som senast hade satt igång frekvensmodulerad radio. Och när det gäller mobil telekommunikation, då är det intervallet mycket, mycket trängre. Det rör sig troligtvis om maximalt 5 år istället för 50 år, tills det sista landet så att säga kommit igång. I skolan, ja. Och det har varit program på tv om det, och det finns kanske även kvar på det SVT Play om man vill studera det. Men som sagt, jag tror att de ligger i väldigt så att säga, paritet med andra länder. Därför att när du väl har köpt din 5G-telefon, då vill du naturligtvis använda den. Och även om du åker till Eilat på solsemester så vill du kunna använda den där också. Så det ligger liksom ett tryck på de här länderna. Och där ju trycket naturligtvis kommer ifrån de globala industriella sektorerna, finansiella sektorerna, som vi vill ha hela tiden en parallell utbyggnad. Och nu går det ju så snabbt så att i USA har man ju redan börjat sälja 6G-licenser. Och för andra systemen är man uppe på 10G. Så att det går undan faktiskt. Nu var det damen i rött. Om vi börjar med, du sa att det finns överallt, det kan inte stoppas. Ja, då har du besvarat din fråga. Du måste liksom utgå ifrån, vart vill du åka? Jag vill åka till Krakow. Nej, men det går inte. Nej, men då kommer du aldrig dit, eller? Utan börja med att säga att nej, jag vill stoppa det här. Sen nästa steg är då, finns det sätt redan idag att neutralisera, harmonisera etc.? Vi har testat, och jag kan ju inte påstå att vi har testat den här produkten, men många, många, många andra sådana produkter, de fungerar inte. Det är olika klistermärken och det är olika tejpremser och det är olika pendlar och det är olika alla möjliga saker. Det finns ett fåtal produkter som faktiskt fungerar. Lustigt nog från Polen. Ja, och det finns ett företag som har kommit alldeles här om veckan med en ny mobiltelefon. Och den heter Mudita Pure. Och den kan ni gå in och googla. Mudita Pure. Och det är en telefon med lägre SAR-värde. Jag påstår inte att den är testad avseende hälsoeffekter eller någonting. För det tror jag inte de har gjort. Utan det är fortfarande någon slags första variant. Men det är ändå en ambition att göra någonting. Och de sista 5 åren när jag har hållit vetenskapliga föredrag på vetenskapliga konferenser så har det varit väldigt, väldigt vanligt med din fråga. Nämligen, finns det någon lösning? Solution på engelska. Och då från början sa vi nej. Men nu börjar det komma upp lite grejer. Och jag tror det är samma företag som även gör en tablett. Du vet som när man dukar på ett bord. Sån här tablett va? Men den skärmar du av från laptopen. Så när du sitter där och har underlivet under bordet så skärmar den där tabletten. Så himla enkel, diskret, grå, böjlig, inget konstigt va? Och så vidare, det kommer sånt. Och även i Sverige har vi ju ett företag som jag pratade om förra gången som heter RP of Sweden. Och det står för Radiation Protection. Och de har tagit fram ett skal till mobiltelefoner, smartphones. Som tar bort mellan 70-99% av strålningen. Och de har inte mätt någonting utan det har man gjort i Finland på Verkotan. Som är ett av de främsta företagen i världen när det gäller att mäta. Och de har då konstaterat de här reduktionerna. Och dessutom gör det telefonen väldigt stötsäker. De har någon video där de kör över telefonen med en bil. Händer ingenting.
Men alltså om du har en vanlig telefon utan någon skal och kör över den, ja, då är den telefonfattigare alltså. Så att det är en väldigt bra produkt, den är flamsäker och återvinningsbar, miljövänlig etc. Och kostar typ 500 spänn. Alltså jag påstår inte att den gör någonting för hälsan, men den reducerar strålningen väldigt mycket. Men sen är frågan, räcker det? Det är lite grann, du vet, om vi tänker oss att vi har ett kilo plutonium här inne, då går alla ut. Om vi bara har ett gram plutonium, kommer ni in då eller? Nej. Det är ju det som är det intressanta, va? Så att ibland måste reduktionen vara mycket mer dramatisk, och då kommer vi tillbaka till den här stollen Olle Johansson som sa att ja, men det enda hygieniska säkerhetsvärdet är den naturliga bakgrunden. Där föddes ni in i den och levde. Och sen kom allt det här extra på toppen av det. Och toppen blir ju en väldigt stor topp alltså. Ja. Det låter som en både dyr och komplicerad grej, därför att det är väldigt många tak. Ja, okej, men om vi tänker så att säga, för samhället, så är det nog enklare att bara slå av det hela, för jag antar att det bara är en kontakt någonstans. Så att det är inte så himla komplicerat. Jo, men det är det jag menar, slå av alltihop. Ja, klick. Det var det borta. Så slipper vi lägga, för jag menar, då blir vi annars ett konstigt samhälle där konsumenten måste hela tiden skydda sig mot sitt eget samhälle. Samhället har ni betalt för via skattepengar. Det är inte någon annan som har betalt det alltså. Då är frågan, ska ni hålla på hela tiden och gå omkring i någon slags rustning eller någonting? Men rent tekniskt så skulle man kunna tänka sig. Men då finns det ju redan färdiga produkter i form av vågfällor. Som är snabbare att applicera så att säga. Man har både tyg, man har skärmar, man har färg etc. Va? Och bara yrkesfolk kan installera sånt, därför man måste verkligen konstatera genom mätning att man uppnådde det resultat man önskar. Det måste du avgöra om du tycker att det blir bättre eller inte. När man har satt friska frivilliga i sådana, Siemens gör bland sådana här kubikler som är stora, hur stora som helst egentligen. Då upplever de avsaknad. Därför att du vet, du får inte in några andra fält heller. Och även jag som är så att säga frisk frivillig. Jag kommer ihåg när jag satt i en sån där Siemens kubikel att det känns jättekonstigt. Det är något som saknas. Och det är klart att jordmagnetiska fält och annat, de stängs ut ur dem också. Alltså det är, allting försvinner, så det blir väldigt tomt. Och det är ingen trevlig miljö att bo i. Men det kan ju vara ett tvingande alternativ. Man är tvungen helt enkelt, därför man mår dåligt annars. Och det är klart att som vågfälla är den ju supereffektiv alltså. Men kan bli mycket dyr. Beroende på vilka fält du ska ta bort. Ja, men ändå, du vet, om du ska ta bort de kraftfrekventa fälten, då måste du ha sån här transformatorplåt och den måste vara tjock. Och bara för ett sånt här rum, vet du, så blir vikten av en sån Faradaysbur mer än 40 ton. Så att det blir en enorm konstruktion alltså. Och kostar ju miljoner att köpa. Ja, då är det mycket billigare och enklare. Och då kan du ha såna här, du vet, som hänger ner. Gardiner som är vågfällor, fast de ser ut som vanliga gardiner. Och plötsligt så får du ingen strålning den vägen i det mikrovågsområdet, va? Det är bra. Ja. Jag tror inte de är dumma. Jag tror inte de gör det medvetet. Jag tror bara inte de tänker på det här. Men samtidigt så säger jag emot mig själv. Därför att till exempel i Silicon Valley har det ju varit mycket historia om att de på samma sätt som här i Sverige då inte tillåter sina egna barn att använda de här produkterna. Och vissa chefer har kommit fram från olika elektronikföretag och annat och vittnat om att man hade en policy att inte själv utsätta sina barn och kära och nära och sånt.
Om det här är tidningskrönor eller inte, det vet jag inte. Men som sagt, det är lite konstigt ändå. För att, och du vet, jag har skrivit till exempel till Sveriges, på den tiden, socialdemokratiska regering. Till olika ministrar. Och så sa jag bara att jag vill göra skillnad för mänskligheten. Jag kan gärna åka till Afrika och kämpa mot Ebola till exempel. Men då vill jag först att ni skickar de dokument som friskriver från risk ifrån elektromagnetiska fält. Fick jag någonting tillbaks från någon minister någon gång? Nej. Om de nu vet att det är säkert, om de nu vet att Stockholm är Sveriges huvudstad, kan de inte skicka något litet papper och säga, ja visst fan, nu åker jag till Afrika istället va? Nej, det var ju... Ja, nu ska vi se, vem hade viftat? Ja, det var du. Jag ligger på rygg och sover i min vardag. Det... Nej. Alltså, du menar så? Ja. Nej, jag gör ingenting, för jag är en gammal farbror och det gör ingenting om jag går åt. Så att jag liksom gör inget speciellt. Men någon annan frågade mig förut om jag hade en mobiltelefon till exempel. Det har jag aldrig någonsin ägt. Men det har ingenting med det här att göra. Utan när mobiltelefonen kom, om ni minns, ni som är lite äldre, så var de väldigt stora. Man hade dem i stora väskor över axeln. Och ni ser att jag är svag, jag orkar inte bära på dem. De var fruktansvärt dyra, 30, 40, 50 tusen. Jag hade inte de pengarna. Och sen lade jag märke till att det bara var viktiga människor som hade såna här grejer. Och då, som nu, är jag fullständigt oviktig. Du anar inte hur rätt du har. Nej, men alltså, jag har inget behov av att bli uppringd nu. Alltså, jag tycker det var extremt oartigt mot er. Eller om jag äter middag, eller lunch, eller frukost, eller går på teater, eller bio, eller någonting. Varför ska jag bli uppringd då? Om du tycker det är en bra idé, då kan vi enas om att det var väl en bra idé. Men jag kan inte riktigt förstå hur det ska skydda dig. De modernare iPhone-varianterna kommer ju dessutom i flygplansläge fortsätta att skicka signaler. Därför man har ett annat homing-system på dem. Och dessutom kommer du inte undan de kraftfrekventa fälten. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det finns också mycket högfrekventa signaler. Och bara därför du så att säga får en siffra på en mätare, så är det svårt att därifrån dra någon slutsats. Och som jag sa tidigare, det är många fenomen inom till exempel humanbiologi där vi människor inte kan mäta med konventionella mätare, den infallande strålningen exempelvis, men ändå så vet vi att objektet finns där. Det mest klassiska är stjärnor. 0 watt per kilo. Men alla barn kan sjunga Blinka lilla stjärna, va? Och det är Nobelprisbelönat hur det går till. Hur kan man se sådana objekt fastän man egentligen inte kan mäta dem? Så att, ja, gör vad du tycker är bra. Problemet är ju att de här fälten kommer ju att fortsätta genom material och annat. Så du måste då be alla dina grannar inom en viss radie. Och det diskuterade man 1998 när de här diabilderna kom till. För då ställde jag fråga till en fysiker med dåtidens kunskap. Om man skulle använda handsfree system, hur långt bort på bordet ska jag lägga min mobiltelefon? Så att jag kommer undan de effektnivåer där forskarna såg allvarliga förändringar. Och då sa den här fysiken följande, ja Olle, det är svårt att säga exakt, men 5-10 kilometer räcker ju. Det är ingen dålig strålängd, det är få grejer som rakt genom alla byggnader här når kontakt med Södermalm. Men det gör din mobiltelefon om den vill. Och jag kommer ihåg, jag köpte en av de första trådlösa telefonerna, inte till mig men till laboratoriet. Och vi blev pålurade den, kan man säga, av ett kemiföretag. Vi fick den för några hundralappar, jättekul grej tyckte folk, de sprang runt med den där. Och vid ett tillfälle så hade jag med mig den. Och hade många hus emellan, stora labbblock och sånt. Och det stod att den klarade ungefär 100 meter i fri sikt.
Jag var 500 meter bort, den ringde utan problem. Så att de är ju starka grejer det här, va. Men jag tror att svaret på din och andras frågor, det är väl att göra det ni gör nu. Skaffa information. Inte lita blint på vad jag säger, utan gå till internet. Titta på till exempel den här The Bioinitiative Report. Andra databaser, läsa. I den får man cirka 6000 vetenskapliga arbeten, så där kan man börja med dem. Och sen till slut komma fram till, vad ska jag göra härnäst? Ska jag ringa Stefan Löfven? Eller ska jag kasta telefonen? Eller vad ska jag göra? Och det måste jag överlämna till er att besluta om. Ja, nu ska vi se, du var du först. Det är en helt annan typ av teknik. Och den ska ju då kunna serva. I Sverige räknar man med att det är 100 miljarder basstationer. Där de flesta är gömda i kylar och frysar och bilar och brödrostar och fönar och vågor och så vidare, va. Så att det är en enorm mängd med det. Och det gör då att man har satsat på en så kallad face-to-ray-system. Som innebär att man har nålformiga, kan man säga, signaltåg som skickas i olika vinklar och som man kan styra. Och det kommer säkert betyda i början att det kommer krångla, för det är rätt så komplicerat. Men till slut kommer man att få fason på det hela. Ja, alltså samtidigt går man ju över till mer och mer information. En del säger då att 5G kommer först att innebära en viss reduktion. Men sen kommer det öka i takt med att vi får fler och fler så att säga, självkörande saker. Det är inte bara dammsugaren och gräsklipparen som är det, utan man håller ju redan på, du vet, men det finns ju en busslinje i Kista som är självkörande. Självkörande tåg finns ju i hela världen. Och flera flygbolag har ju redan gjort fullskalig försök med flygplan, trafikflygplan, utan någon personal alltså. Och så att det kommer, kanske. Jag ska också bara säga en grej som är viktig. När jag var senast uppe just i Uleåborg i Finland, och det är ett centrum för 5G-Internet of Things, då träffade jag en av deras främsta utvecklingsingenjörer där. Och då avslöjade han att många företag har dragit sig tillbaks. För hör och häpna, folk vill inte bli uppringda av sitt kylskåp. Konsumenten har fått nog. Och det är svårt för företag, du vet, att göra kylskåp för typ, ja, klappa inte för tidigt, men för typ 1000 konsumenter. Det blir för få. Det måste vara alla som köper, annars blir det ingen volym och ingen vinst och sånt. Så han sa att han var tveksam. Han sa att vissa grejer kanske kommer att se dagens ljus. Men alla de här fantastiska drömmarna kanske inte blir så mycket av, va? Och sen, om ni ser det här vetenskapens värld, det rekommenderar om 5G. Där hade bara en familj, jag får inte skratta för de var ju jättetrevliga och duktiga och sådär, va. Men de hade ju automatiserat sitt hem på ett rent genant sätt, måste jag säga. Jag tyckte det blev lite löjligt när de sprang runt och ropade TV på, TV av, lampa upp och lampa ner. Nej, men hjälp. Och de grejerna går ju sönder. Oj, oj, oj. Hallå, nej. Hur får jag igång den nu då? Finns ingen fjärrkontroll, ingenting, du vet. Satan. Ja, det blir bra. Ja, nu ska vi se. Ja. Ja, de allra första var enbart passiva i bägge situationerna, med den påföljden att de var tvungna att skrika högt hela tiden. För de visste ju inte om de var nära eller långt ifrån en basstation. Många, nästan alla trådlösa inomhustelefoner, det man kallar för däcktelefoner, är sådana. Och det gör ju då att de är väldigt starka, därför de är hela tiden starka. Sen fick man ju då intelligenta, aktiva telefoner som anpassade sig till förhållanden. Både närhet och det kunde vara saker emellan etc. Va? Yes. Ja, nu ska vi se mannen i glasögon. Penna och papper och porto och så vidare kan jag göra, men jag har en dator som är vanlig kablad med e-post. Jag hinner inte prata i telefon, så att det går liksom inte riktigt. Jag gjorde ju det på min arbetsplats oerhört mycket.
Men när jag gick i pension därifrån så kände jag att jag måste nog koncentrera mig lite. Och sen gillar ju jag att träffa folk. Jag vill ju inte liksom skicka på någon dator någonting. Jag vill ju vara här. Det tycker jag är roligare. Ja, nu ska vi se. Det var någon som viftade där. Ja, det var du. Oftast är det så. Och det är ju det att du sätter tillbaks dem i basstationen, i laddaren. Så att när du har använt den färdigt så laddar de där i. Och därför behöver inte de anpassa sig. Och de är ofta väldigt nära sin basstation. Om man har satt en begränsning på hur långt ifrån man får vara. Ja, ofta sitter ju de gömda också. Under de här gipsplattorna så sitter sådana system. Och det är ju så i alla miljöer numera att det är ju undanstoppat. Och ibland har man ju även gömt i form av att man härmar, eller man är tvungen, förlåt, att härma olika byggdetaljer. Det finns ju bland annat en basstation infälld i skylten på Lens söder. Och i Gamla stan finns det ett sånt här ändjärn som är själva en antenn. Och den sitter 7 meter dessutom från personalen på 7-Eleven. Vilket ju är intressant. Kom. Sen var det någon annan. Nej, vänta. Jag ska ta. Det var någon här borta som viftade. Ja, där nere. Nej, det tror jag inte. Nej, absolut inte. Därför att alla företag behöver någonting. Vad är det alla företag behöver? Pengar, och var kommer de ifrån? Kunderna, va? De behöver konsumenterna helt enkelt. Annars har de ingen marknad att sälja all skiten på, va? Men däremot kanske de dödar de som inte går och handlar ordentligt, vad vet jag. Men jag tror inte det. Utan de får nog bara en liksom elektrisk stöt. Nu måste du gå och handla ännu mer, va? Så att konsumismen och sånt, den är ju liksom ryggraden i hela systemet. Men det är klart, man kan få som bieffekt, om uttrycket tillåts, att man kvaddar till exempel pollinerande insekter. Och det finns många studier på det, att insekter gillar ju inte alls att komma i närheten av den här typen av strålning. Och då ska jag i ärlighetens namn säga att en del av de studierna skulle må bra att replikeras i ett kontrollerat format. Och vi har ansökt om pengar, men vi har aldrig fått något. Ja, alltså man har ju redan börjat med sånt. Och i Kina som har mycket människor, där tvingar de ju folk ut på fälten och handpollinerar. Och det kanske vi också är tvungna att göra till slut. Annars så får vi inga äpplen ifrån Österlen alltså. Ja, var det någon? Ja, du. Yes. Ja, men vänta nu. Vänta, inte så bråttom. Du startar uppropet, därför jag har en del andra grejer jag måste göra i andra länder. Men vänta nu, vänta nu, vänta nu. När jag var en gång i Strasbourg på EU, och då som vanligt så sa jag som det var, och då var det en EU-kommissionär, John Ryan, som sa till mig att hör du, kan du sluta med att hålla på och hetsa upp befolkningen? Därför att det är så här, förstår du, sa han. Folk tror att EU är rädda för lobbyister, banker, företag och sånt. Det är vi inte, sa han. Det är vi vana vid att hantera. De enda vi är rädda för är medborgarna. Och det här var några år innan Brexit. Och jag påstår att idag, om man skulle pressa EU lite, så skulle det nog bli både ett Grexit, Spexit i Spanien och Italiexit i Italien och Svexit i Sverige och så vidare. Jag tror att en hel del länder skulle säga goodbye alltså. Och då sa han till mig att du får inte springa runt och hetsa upp folk, för då kommer de lämna EU. Och då sa jag till honom att eftersom jag lever i en demokrati så kan inte du bestämma vad jag gör. Så att det är... Ja. Fråga? Oj, om det anser jag ingenting. Därför att jag jobbar inte med sådana frågor. Men däremot när jag åker runt i världen så är det ju väldigt, väldigt tydligt att saker och ting förändras. Om det är naturliga fluktuationer, det vet inte jag. Om det är människan som påverkar detta, det vet jag inte. Men det gör mig väldigt, väldigt sorglig. När jag till exempel var i Kalifornien, där har man ju fickor kvar
utav världens största varelse, nämligen Redwood Giants, som är väsentligt större än vad en blåval är till exempel. Och då berättar de att i norra Kalifornien de här träden växer. De är kända för att varje morgon, senat och tidig morgon, så har de mycket kalla och våta dimmor. Och de här träden är helt beroende av detta. Och de dimmorna har praktiskt taget upphört att finnas. Och nu håller träden på att torka. Och då blir det inget. Och sen är frågan, hur blev det så och på så väldigt kort tid? Har vi människor någonting med detta att göra? Men jag lämnar det till dem som är experter. Och med risk att återigen bli utslängd genom fönstret. Mycket av det jag ser på internet är inte uttalande från experter. Utan har andra syften av politik och så vidare. Och det gäller båda sidorna. De är lika goda kålsupare där. Och den vetenskapliga bidragen är inte så lätt alltid att hitta. Och de är ju betydligt mer försiktiga i sina prognoser. Ja. Oj, det är helt utanför mitt kunskapsområde, så jag har ingen aning om det. Men gör inte misstaget, säger jag återigen, att tro att en enstaka molekyl mer eller mindre inte gör skillnad. Det finns molekyler där en enda, om jag får skjuta in den i ditt blodomlopp, kommer ta livet av dig. Så att var försiktiga med att göra bedömningar utifrån 0,003 till 0,004 och sånt. Det kan vara devastating. Så att var inte så säkra. Ja, men vi lämnar klimatet. Det är inte dagens ämne. Tillbaks till mobiltelefon och strålning. Alltså du vet, de första systemen NMT 450, det var ju 450 MHz. Och de hade ju då längre vågor som du säger. Men det är ändå relativt små skillnader. Vi rör oss i megahertz till gigahertz-området. Och de signalerna kanske kan uppföras olika. Det finns studier som pekar på att modulationen är viktig. Att det är polariserat är viktigt, för det är inte de naturliga fälten. Du har olika amplitud etc. Va? Men ingen riktigt fast kunskap. Utan slutsatsen är nog en del att artificiell exponering på sådana astronomiska nivåer är inte bra. Det spelar liksom ingen roll vad vi pratar om. Det finns inget säkert system idag. Nej, det är riktigt. Och man har ju bland annat i Norge i samband med, var det förra året tror jag, så hade ju de några väldigt starka stormar. Och då drog ju bland annat militären slutsatsen att de var tvungna att behålla det konventionella ledningsnätet. För att de trådlösa systemen blåste ner allihop. Och fungerade inte. Och likaså påpekade den norska militären att man var tvungen att behålla pengar. Man kunde inte ha det kontantlösa samhället. Så att man drog en del slutsatser därifrån. Och det borde vi göra här i Sverige också naturligtvis, och även i andra länder. Att i samband med stora katastrofer så kanske vi är tvungna att förlita oss på ett ledningsburet system. Sen kanske vi inte behöver underhålla det. Vi kanske kan gå över till fiberoptik eller någonting liknande. Så att allt kan ju moderniseras, och då kan vi dessutom i fiberoptiken föra ner det vi idag har trådlöst. Och man har ju gjort mycket studier, de kommer ju nästan aldrig fram i offentligheten. Men man har ju undersökt hur viktigt det här med mobiliteten är. Och för att göra en lång historia kort, den har ingen som helst betydelse. Vem har liksom känt att wow, tack att jag var rörlig i den här situationen? Det är extremt sällsynt. Och kanske inte kan då bejaka att man helkroppsbestrålar hela befolkningen. Och lilla nufse som man har i änden på kopplet också. Ja. Ja, det är sällan strålningssändare. Det är nog mera att du har svårt med mottagningen. Byggnadsmaterialet är tillräckligt bastant för att inte släppa igenom signalen.
Lidl kan ha kanske sånt. Men ja, det kan vara lokalt. Varför de skulle ha en störningssändare verkar ju helt nipprigt. Då förlorar de kunder. Därför att Kalle vill ju ringa hem till Greta och säga liksom att fan, skulle jag köpa fläskfilé eller var det oxfilé? Vad sa du nu, va? Så att det vill de inte sumpa. Ja, det blir ju flera signaltyper och sånt, ja. Men du vet, vi talar ju, alltså om du gör om det här till våningar i en skyskrapa. Du har 10 upp till 18 våningar. Om du lägger till 1000 till, det spelar ingen roll. Alltså det är fortfarande en byggnad du inte kan se taket på. Alltså. Nu ska vi se, du längst ner i soffan. I blå tröja, nej vänta nu, i mitten, nej vänta nu, i mitten. Där. Du är färdig, ja men då tar vi mannen i skjortan. Om vi börjar med antennen på taket, den gör ju inte att du blir bestrålad själv. Om det är en antenn på det här taket till exempel, så strålar inte den ner hit. Men däremot, några andra tak längre bort, så finns det en basstation som strålar in hit. Ja. Inte, den är ju riktad bort mot någonting, va? Men däremot så har den en kraftförsörjning som kan göra att du får väldigt höga kraftfrekventa fält. Ofta är det ju rätt grova kablar och annat som ska försörja det här. Och det bör man ju se över lite grann, hur pass väl skärmat sånt är. Sen att flytta ut på landet har ju många, många fördelar ur hälsosynpunkt. Inte minst mentalt naturligtvis. Men det kan ju också betyda att din handhållna enhet är tvungen att ropa mer. Och därför kanske du helt enkelt får säga nej, jag kör inte med någon mobiltelefon eller något sånt längre. Och då sänks ju nivåerna. Men alltid om du vill veta, då måste du mäta. Teoretiskt ja, men vi gjorde en studie en gång utanför Linköping och då hade vi en mättekniker som kunde konstatera att i den här totalt tomma friggeboden där den närmaste elektriciteten var mer än 2 kilometer bort så var det en högfrekvent signal och det var från en hemlig militär radiosändare för högfartsnavigering därför de hade sin utveckling av stridsflygplan i närheten där. Så att i den tomma miljön kan du ändå ha en signal som du måste åtgärda, med andra ord mäta. Ja, och mycket på landet skulle jag säga. Och speciellt om du då väljer den här typen av så att säga, lådor där du stänger in och allt här, va? Och sköter det. Men sen är det luriga. Om vi går tillbaks då till exponeringen. Om du blir biten en gång av en svart mamba eller 100 gånger, spelar det någon roll? Nej, du tvärdör redan på första gången. Så att en enda exponering, när du öppnar den här lådan, så är det kört, kanske. Men du måste själv avgöra vad du vill. Det kan vara både och, men du kommer in på en väldigt viktig poäng, det här med kemikalier. Och det har vi ju inte ens berört nu. Men den kemikalieexponering vi utsätts för är ju också fullständigt grotesk. Och då ska ni ändå komma ihåg att Sverige är ju ett rent land. Åk till USA och gå in på en supermarket. Det är som att gå in på en gammal hedlig kemikalieaffär på 50-talet i Råcksta. Man fullständigt baxnar över stanken av kemikalier in alltså. Och det köper de och de tror att det finns vetepuffar som är orange och gröna och blåa och så vidare. Och jag bara säger, men det finns det ju inte. Det är ju någon som har hällt på färg här för fan alltså. Nej, det kan jag inte säga, men det finns ju så många olika orsaksfaktorer. Så det kanske är summan av kardemumman som man sa förr i världen alltså. Nu har ni 2 minuter på er innan vi ska sluta, så nu måste ni ta jättekorta frågor. Ja. Får jag bara stanna direkt och säga, du vet att när man har en stad av Denvers storlek
Då förväntar man sig att sjukdomar som är sällsynta eller vanliga fördelar sig helt jämnt. Och då när man sticker nålar i kartan och ser att, nej men vänta nu, det är ju massa nålar där och sen är det tomt och sen är det där. Då blir man som vetenskapsman eller kvinna nyfiken. Och det blev Nancy Wertheim och Red Leaper, va? Förlåt. Nej, så ska man inte tänka. Man ska tänka, tack gode Gud att jag får bo på landet bland alla dessa underbara växter och djur och människor. Och dessa fantastiska dialekter. Och jag förstår inte riktigt vad de säger för, men det gör inget. För det är så underbart här alltså. Så ska du tänka. Du, om jag och du kan prata om det efteråt och om din man eller fästman inte har något emot det, så flyttar vi ikväll. Alltså det. Ja, mannen i den lila slipsen där. Ja, också en jätteintressant fråga du tar upp. Svåra studier. Man har ju tittat på mobilmaster och sen liksom satt ner, som du säger, nålar. Och sett att det har funnits samband. Men det är lite lurigt med sånt här, för det blir ju då ett statistiskt samband. Och då gäller det att man går ut i verkligheten och ser, stämmer det här verkligen? Kan vi se det över hela samhällsstrukturen? Och det har man misslyckats med. Och lika så påstår jag att de hade tagit till exempel cancerfall som man varit intresserad av. Och satt ut dem. Och sen satt ut till exempel stolar. Då hade du fått en 100% korrelation. Och dragit slutsatsen att stolar, det är inte bra, för då får man cancer, va? Det gäller att tänka till lite här. Finns det någon mekanism? Finns det någon förklaring? Stolarna? Nej. Det är självklart, det kan vi lägga åt sidan. Hur är det då med strålning? Ja, men då finns det ju de här studierna, typ den amerikanska National Toxicology Program, italienska Ramazzini och så vidare, som liksom pekar lite. Men då när man går ut i verkligheten, i högexponerade länder som typ Sverige, som har varit exponerade under mycket, mycket lång tid, i och med att vi uppfann så att säga den handhållna mobiltelefonen här, då ser du ingen ökning. Tvärtom, det är en svag nedgång över tid i nya fall i den typen av hjärntumörer. Så det talar då emot den statistiska modellen. Verkligheten i det fallet talar emot den. Men det här är idag. Jag kanske får säga något annat imorgon. Då har ny forskning kommit. Ja. Jag hoppas inte att folk får tillgång till fri energi. För då får vi ett enormt miljöproblem. När det gäller energianvändning så måste vi dämpa den. Det är inget snack om saken. Det har ingenting med något annat än sunt förnuft. Alltså. Så att det hoppas jag verkligen inte. Och skalära vågor som han jobbar med har man aldrig någonsin lyckats visa att de finns i verkligheten. Utan det var, som du säger, en dröm. Men hans stora intresse var ju likström. Som sätt att skicka energi ut efter ledningsnät och annat. Och där vann ju då den andra sidan med växelström istället. Och sen alla de här händelserna runt omkring hans person. Omöjligt att veta någonting om idag vad som egentligen skedde. Så. Jag ska flytta ut på landet med den här unga damen här. Det är min mission. Det är... Något annat har inte jag. Alltså. Nej, alltså min mission är väl att jag vill ju gärna forska. Och jag har ju försökt att få pengar till det. Det är jättesvårt. Men jag kan ju inte säga att jag är imponerad av er heller. Det finns ju upprop på internet för att stödja min forskning. Hur många har gjort det? Ja, precis. Just det, du skulle göra det. Så att, nej, men alltså, där är alla delansvariga. Man får inte bara sitta och säga att Stefan Löfven är dålig, utan då får man resa sig upp och säga att nej, nu ska jag gå med i hans parti och hjälpa till och få den här skutan på rätt köl alltså. Eller bilda ett annat parti eller någonting. Så att man måste de facto göra något. Och det här uppropet har jag gjort internationellt. Och folk har varit generösa, men det är nog inte ens 100 personer som har skänkt någonting. Och det gör ju då att den totala summan pengar vi har fått ihop, ja, den räcker till att flytta ut på landet kanske, men inte mer alltså.
Då måste jag nästan skicka där per e-post. För då, men alltså man går in, om man vill skänka pengar, det är jätteenkelt. Då går man in på det här PayPal. Och då använder man min e-postadress. Och sen, PayPal har olika nivåer, då ska man använda det som kallas för send to a friend. Och vi vill låtsas att vi är vänner med varandra. Send to a friend, och då använder man min e-postadress som mottagare, och det är olle.johansson500@gmail.com. Och då tänker ni så här att ja, men nu kommer ju de här två använda alla de här pengarna. Nej, så fan heller. Vi har aldrig någonsin använt något för någon privat konsumtion, utan det går sedan vidare till ett bankkonto på Nordea där vi då kan bekosta olika grejer. Och just nu har vi ett problem, för jag har en studie i Japan och det rör då funktionsnedsättningen elöverkänslighet. Och där saknas just nu $16,000 drygt. Och det är ju inga pengar. Det här rummet kostar ju mycket mer än $16,000 för fan alltså. Men det är bara omöjligt att få tag i de här pengarna. Myndigheter och finansiärer och så vidare, de bara, nej. Nu jobbar vi rätt lite just med cancerfrågan. Därför att jag anser att den är mycket, mycket lite viktig i det här sammanhanget. Det är andra frågor som är mycket viktigare. Men nu måste jag vara tyst, för nu har vi announcement här alltså. Yes, tack så hemskt mycket för era frågor.